När vi övar medveten närvaro blir det lättare för oss att lägga märke till alla våra tankar och känslor och att förstå hur våra tankar och känslor påverkar varandra. Vet ni att vi tänker en massa tankar hela tiden? Även när vi tror att vi inte tänker något, så tänker vi. Det kan vara roliga tankar som gör oss glada, men det kan också vara tankar som stressar oss eller gör att vi känner oss oroliga, rädda eller arga. Men det som är gemensamt för alla tankar är att när vi är medvetna om dem så är det lättare för oss att medvetet välja hur vi vill att de ska påverka oss. Våra tankar påverkas av våra känslor. Precis som tankarna så kommer känslorna och går hela tiden. Känslorna kan kännas olika starkt i olika situationer. Ibland kanske det känns som att en känsla aldrig kommer att gå över. Det kanske känns som att du aldrig kommer att sluta vara ledsen eller orolig. En del känslor kan kännas riktigt jobbiga. Kanske önskar du att du aldrig behövde känna dem. Men det är viktigt att komma ihåg att alla känslor har en viktig uppgift, för de ger oss information om vad vi behöver. Så därför finns det inga dåliga känslor. När du övar medveten närvaro kan du lägga märke till att känslorna ändras lite hela tiden. Även jobbiga känslor ändras lite hela tiden. Det märker du om du medvetet accepterar att de finns där och inte trycker undan dem. Eller försöker låtsas som om de inte finns. När vi är medvetna om våra känslor blir det lättare att hantera dem. Om vi väljer att ta ett par medvetna andetag när vi känner starka känslor, så blir det lättare att använda vår medvetna hjärna för att tänka medvetet och välja beteenden som vi mår bra av och som vi inte ångrar efteråt. Våra tankar och känslor påverkar nämligen våra beteenden. Vi gör saker utifrån hur vi tänker och känner. Tankarna, känslorna och beteendena påverkar dessutom hur det känns i våra kroppar. Medvetenhetsdiamanten visar hur tankar, känslor, beteenden och hur det känns i kroppen hänger ihop. Så här fungerar den. Tänk dig en situation när du sitter i skolan och läraren delar ut matteprovet som ni gjorde förra veckan och som du trodde att du klarade av riktigt bra. När du tittar på testet så ser du att du har fått underkänt. Du känner dig ledsen och orolig. Din kropp känns plötsligt väldigt tung och trött. Plötsligt börjar du tänka på alla andra gånger som du misslyckats i skolan, vilket gör att du känner dig irriterad och ännu mer orolig. En av dina klasskamrater går förbi dig och råkar stöta till dig. Du tolkar det som att han gjorde det med flit och tänker att han är taskig. Vilket gör dig ännu mer arg och ledsen. Kroppen känns spänd. Speciellt spänt känns det i nacken och käkarna. Utan att tänka efter före så puttar du tillbaka ganska hårt så att din klasskamrat ramlar in i väggen och får ont. Du känner dig elak och ångrar dig och skäms. Du känner ett tryck mot bröstet och det är svårt att andas djupt. Du tänker, inte nog med att jag är dålig i skolan, jag är en dålig kompis också. Det gör att känslan av ledsenhet växer sig ännu större. Den tunga, trötta känslan i kroppen växer den också. När det blir rast tänker du att klasskompisarna säkert inte vill att du ska vara med. Så du följer inte med när de går iväg och spelar fotboll. Eftersom kroppen känns så tung och trött blir du sittandes kvar i klassrummet hela rasten. När klasskamraterna kommer tillbaka skrattar de en massa tillsammans och du tänker att de skrattar åt dig. Du känner dig arg. Kroppen spänner sig igen, som den ofta gör när du blir arg. Och du säger till din klasskamrat att du tycker att han är en idiot. När det sedan är dags för grupparbete så vill han därför inte göra det tillsammans med dig. Och det gör att du känner dig ännu mer arg och ledsen. Plötsligt har du skapat en negativ spiral som bara gör dig mer och mer nedstämd ju längre den fortsätter. Men på samma sätt som vi kan fastna i negativa spiraler så kan vi även skapa positiva spiraler genom att lära oss att hantera våra känslor, tankar och beteenden och genom att vara i kontakt med hur det känns i våra kroppar. Tänk dig istället samma situation när du sitter i skolan och läraren delar ut provet som du gjorde förra veckan och som du trodde att du klarade av riktigt bra.
När du tittar på testet så ser du att du fått underkänt. Du märker att du känner dig ledsen och orolig. Du tänker att det var väldigt tråkigt och att du förstår att du kan känna dig lite ledsen och att det är helt okej att vara lite ledsen. Du känner efter i kroppen och märker att den känns väldigt tung och trött. Du försöker acceptera att det känns så i kroppen och tar ett par medvetna andetag och märker att en del av tröttheten i kroppen faktiskt släpper lite. Du tänker att du får försöka lyckas bättre vid nästa prov igen. Du börjar fundera över om du vet någon som kan hjälpa dig så att det går bättre vid nästa prov. Du kommer på att du kan be din storebror som är väldigt bra på matte. Du skriver en lapp om att du ska komma ihåg att fråga honom om hjälp. Vilket gör att du känner dig lugnare. Kroppen känns lite lättare och du märker att energin börjar komma tillbaka till kroppen. En av dina klasskamrater går förbi dig och råkar stöta till dig. Men du tänker att det inte var med mening. Du visar honom ditt prov eftersom du känner att det vore skönt att prata med någon om provresultatet. Han säger, oj vad tråkigt, men du brukar ju klara andra prov och det händer ju alla att man inte får godkänt ibland. Du känner dig förstådd och lite lugnare av att han säger så till dig. Kroppen känns stark och tröttheten försvinner nästan helt. På rasten följer du med dina kompisar för att spela fotboll. Det gör att du känner dig gladare. När ni kommer tillbaka till klassrummet så skrattar ni tillsammans. Skrattet gör att kroppen känns härligt bubblig och varm. Du tänker att det är så skönt att du har så bra kompisar. Du känner dig glad och full av energi. Du tänker att du har massor av år kvar till att plugga till nästa prov för att klara det bättre. Tankar kan vara roliga och göra oss glada. Men de kan också göra att vi blir stressade, oroliga, rädda eller arga. Och kanske gör saker som vi ångrar. Våra tankar är faktiskt bara tankar. Och de behöver inte vara några sanningar om vi inte vill att de ska vara det. Genom att vi blir medvetna om våra tankar och känslor kan vi bli bättre på att hantera dem och agera medvetet när vi behöver det.